Vi sitter och julpysslar tillsammans med Lenandia och de har precis valt att släppa singeln Jul, som ni kallar den. Hur kommer det sig att ni släpper den just nu, Janne? Ja, vi kände trycket från fansen och vi tyckte att det var precis ett bra tillfälle att släppa en skiva så vi kan ta oss in under granarna hemma i folkets stugor. Finnas där och synas där. Det är ett bra tillfälle att marknadsföra Lenandia. Är det det som är budskapet då, Mats? Jag vill bara säga, vänta lite, bryta in lite. Alltså 10 minuter, vi håller oss till max. Jag har massor med folk som vill intervjua. Okej, det var managern Magnus Berg som uttalade sig. Men Mats, vad har ni för budskap? Budskap, ja. Det här är ju en cover. Den tar ju upp existentiella tankar. Och som till exempel, vem är egentligen tomten? Och var är han? Nu, menar jag. Vad gör tomten när han inte kysser mamma? Och vad är pappa då? Ja. Men, men Janne, det är inte kommersiella skäl bakom den här singeln då alltså? Nej, vi är inte kommersiella. Vi sjunger för våra fans. Men också för att gå djupare in i oss själva. Låten är, det är ett verktyg att hitta tillbaka till svunna jular. Att gå tillbaka till rötterna och kanske få svar på varför det har blivit som det blivit. Vad menar ni då? Kan du förklara det, Mats? Ja, ta mig som exempel. Varje jul så sitter jag med min fru och mina barn och väntar på tomten. Men han kommer ju inte. Trots att jag försökt allt. Jag vet som det var förut. Jag håller mig till och med undan. Går på toaletten, ni vet. Precis som min far gjorde. Men jag vet inte vad det är som är fel. Vad är tomten? Alltså, gillar han inte min fru? Ja, där får du inte vara med i det här bandet heller. Då har du svarat, Mats. Men rent musikaliskt då, vad vill ni åstadkomma med den här låten? Malin, kan du svara på det? Ja, vi ville fånga livekänslan och förmedla låtens ursprung och göra någonting poppiga. Så vi hade efter oss in i arrangemanget och verkligen tagit fram det undermedvetna. Man ska vara schysst, spontan och en riktig bomb för att väcka eftertanke. Det var fint sagt, Malin. Men de musikaliska influenserna, Parola? Ja, nej, men influenser det har vi faktiskt aldrig, va? Utan vi vaccinerar mot sånt. Aldrig när vi jobbar så får vi några influenser. Okej. Okay, ja, alltså, han skämtade här. Alltså, vi har influenser från många olika håll, givetvis. Men eftersom du förväntas att bli en stor succé här nu, Tore, blir det någon folkparksturné? Ja, julhelgen är ju så kort, va? Så att, och folkparken är väl stängda. Men vi har ju ett tryck på oss från vår manager och våra fans. Mats har också varit och tittat på en turnébuss här, så att han är mycket intresserad. Och håller på att jobba på en turnéplan, kan vi säga. Inte för dyrt. Helene, blir det någon video? Ja, det beror på om vi lyckas få tag på tomten. Det har varit prat om utlandslansering också, Cecilia. Nej, vi vill inte svika vår hemmapublik. Närheten till fansen, det är allt. Mm, det är de vi ställer upp för. Okej. Okay. Ja, sen har det ju varit lite svårt också, det här med Centraleuropa och så. Ingen här som kan luxemburgska. Okej. Men jag har hört ett illavarslande rykte här. Det lär vara så att en fotograf har väldigt avslöjande bilder från den här skivinspelningen. Stämmer det? Inga kommentarer. Vad har ni för råd då till mig som lyssnare på den här julsängen, Janne? Sätt dig ner. Lugnt och behagligt. Drick en flaska glögg. Låten kommer ge dig sådana dimensioner som du aldrig kunde ana. Nej. Alla de dimensioner vi försöker ge till våra kunder, våra vänner, våra samarbetspartners. Det är fantastiskt. Och det är jul igen också. Är det inte härligt? Jo, det är väldigt härligt. Magnus Berg, du är ju manager för det här bandet. Vad tror du liksom om Lenandias musikaliska framtid? Det här är stort, det är större än man kan föreställa sig. Det här är ju någonting som... Ja, det är någonting som musik har väntat länge på. Detta är en hit, det är bara början. Vi jobbar på turné, vi jobbar på LP, vi snackar utlandslansering, vi snackar allt av Robert. Det här blir jättetungt, jag lovar. Men han jobbar med Lilo Susi också. Alltså, så. Ja, men de står på hyllan just nu. Alltså. Det här är större. Det här men är störst. Skulle inte ni kunna gå upp och köra låten här i studion då? Ja, okej. Okay, ja, visst. Vi kör den en gång. Okay. Vi kör den live. Hej, det här är Kent Andersson. Jag ringer från St. Lawrence Gap utanför Bridgetown på Barbados i Västindien. Jag har just varit i kontakt med FM station Hot 95.3, som är den nya stationen här på Barbados. Den nya innestationen som spelar den hetaste popmusiken. Och de gillar den här låten och säger att det är en höjdare, och de kommer köra den i morgonshowen med Cindy.
Och mitt på dagen med Malcolm och så kör de Cassandra at Night också. Så att det blir fullt ös här i Västindien. Ja, hej då så här. Nu hör jag dem och jag spelar låten här, Kent. Okej, bandet, är ni med? Mm. Ja. Okej. Ja. En, två, tre, fyra. Det var tomten mamma kysste igår kväll.